41-36 eller 52-47. Ni ser figuren där. Det handlar om Kim ska klistra på en hemmagjord etikett på en cylindrisk syltburk. Burkens höjd, skriver det, 7,5 cm. Och diametern är 12. Där. Vilka mått ska etiketten ha? Det är den som vi skulle tänka. Så om vi gör en rektangel här. Därför att etiketten är rektangel. Och basen är D multiplicerat med P. Alltså 12 multiplicerat med P. För höjden är fortfarande 7,5. Och den här är ungefär 12 P. Det är ungefär, ja, det är 37,7, så ungefär 38 centimeter. Så, frågan är vilka mått ska etiketten ha? Den ska ha 38 gånger 7,5.